första gången en individ blir varse sin egen dödlighet brukar för de allra flesta vara en mycket brutal upplevelse. Du sa att vi tar livet för givet. Det ställer sig på sin spets, men kanske gör vi det lite. För några av dessa som då, där livet plötsligt ställs på sin spets, så är en transplantation räddningen till liv och hälsa. Vi inom sjukvården har ett väldigt tydligt uppdrag att främja donation av organ och av vävnader. Det som inte är tydligt, det är vad vi får göra med en patient efter att allt hopp om att rädda hen till liv och hälsa är ute. Fram till den brytpunkten, då gör vi allt för att rädda individen. Och nu står jag här och representerar intensivvården, och vi har till vårt förfogande Sveriges sjukhus samtliga resurser. När vi når vägs ände, och vi trots alla dessa resurser inte kan rädda vår patient, då måste det i den situationen vara helt tydligt att vi får fortsätta vården tills vi har utrett patientens önskan om donation av organ och vävnader. Det brukar inte ta lång tid. Vi måste få tag på de närstående och vi måste hinna samtala med dem. Och först av allt så måste vi informera dem om att hoppet är ute, och de måste få en chans att ta till sig den informationen. Men tätt följt efter det så är det vårt uppdrag att ställa frågan om vad den dödssjuka patienten hade önskat. Om hen har uttryckt en önskan om att få donera sina organ efter döden, eller om hen har varit tydlig med att den inte vill donera organen. Och det är inte vår uppgift att döma att det ena är bättre än det andra, men det är vår uppgift att respektera önskan, om möjligt. Och idag är det otydligt om vi får fortsätta vården under den ganska korta tid det tar att utreda detta. Likadant är det otydligt om vi sedan får fortsätta hos den stora mängd av patienter i vårt land som faktiskt har sagt att de är villiga att donera sina organ efter döden. För när vi har utrett viljan, då avbryter vi vården för de som har sagt nej. Men de andra då? De som vill donera. Vi måste få en tydlig lagtext där det gör det möjligt för oss att respektera den här viljan. Och det gör vi genom att fortsätta i princip exakt samma typ av vård som vi ger på intensivvården för att rädda folk till liv och hälsa. Det är ingen skillnad i de olika vårdtyperna. Varför gör vi det här då? Jo, om jag har önskat donera mina organ, då gör jag ju det därför jag önskar att de ska komma till glädje för en annan medmänniska. Att de ska vara i så bra skick som möjligt och kunna transplanteras. Om vi då inte får fortsätta och främja syresättning av de här organen, då kommer de att förstöras och inte gå att transplantera. Om lagen inte blir tydlig på den här punkten, då kommer vi inte att transplantera några organ överhuvudtaget i Sverige. För de stackars mottagarna är svårt sjuka. De ska inte få defekta organ. Då kommer de att dö. Patienten som är dödssjuk kommer att dö, och den potentiella mottagaren kommer att dö. Så jag önskar av hela mitt hjärta, efter ett långt liv i sjukvården och på intensivvårdsavdelningen, att gör det tryggt och tydligt för oss läkare och sjuksköterskor inom intensivvården. Att kunna visa respekt för våra patienters sista önskan. Det här är det sista vi kan göra för en döende patient. Att visa respekt för vad de har uttryckt i livet, vad de vill. Ge dem ett värdigt slut. Och om de önskar donera sina organ, att vi vårdar denna gåva på ett sätt som både visar respekt mot givaren och mot mottagaren som förtjänar organ av hög kvalitet. Så detta är min stora förhoppning om den där utredningen.
Och som Sten Heckscher sa, så hela tiden gör medicinen framsteg, som så mycket annat i vårt samhälle. Och det är otroligt svårt att se framför oss vad som ligger i skötet vad gäller teknik och metoder. Lämna den frågan till den medicinska professionen. De som arbetar på intensivvårdsavdelningar, deras absolut främsta uppgift och det de har för ögonen, det är att rädda livet på den patient man har framför sig. Och först när allt det hoppet är ute, det är då vi ska, om vi är professionella, ställa oss frågan: önskar denna patient få bli donator? Och ta reda på det genom de närstående och genom den uttryckta viljan. Så gör detta tryggt och säkert för oss inom intensivvården, så det inte finns en osäkerhet på den frågan.